Hej och varmt välkomna till en helt ny video. Idag är lördag och jag tänkte att jag kommer köra en Snapchat Q&A idag. Jag gjorde det för några dagar sedan och den har varit väldigt uppskattad. Jag kunde tyvärr inte ta med alla frågor för det var väldigt mycket frågor. Och nu var det ännu mer frågor, det är jättemånga som skickar in. Och min Snapchat har öppnat alla snaps under dagen och alla frågor har försvunnit. Så jag har frågat flera gånger om ni kan skicka in igen. Så ursäkta om ni har fått skicka in frågor flera gånger. Men min Snapchat håller på att fucka ur, alltså vad fan ska jag göra? Så jag har i alla fall fått en del frågor, det kommer in lite nu. Vill ni följa mig på Snapchat så hittar ni den här. Jag försöker svara på alla som skriver. Här har vi fått en snap från Sauve som är en graffitimålare. Väldigt grym graffitimålare. Riktigt duktig kille. Så han skickade en bild här. Det står så här: vem är din favoritmålare? Min favoritmålare skulle jag nog säga är Polar eller Dekis. Väldigt bra grejer de droppar alltså. Jag har fått en fråga, det står så här: Barca eller Real Madrid? Inget av dem, för jag har kollat på sån fotboll. Det enda jag kollar på är AIK, så inget av dem där. Bara AIK. Här har jag fått en fråga. Det står så här. Jag vet inte, ni kan ju inte se någonting kanske, men så vilket är ditt favorit BMX-trick och hur länge har du kört BMX? Tack för den frågan. Mitt favorit BMX-trick är manual. Kör på bakhjul är det bästa jag vet, för det är typ det enda jag kan. Hur länge har jag kört BMX? Jag har väl kört ungefär 7 år eller någonting. Jag har fått en fråga där, så gillar du julmust? Svar ja, men jag tycker påskmust är mycket godare. Jag har fått en fråga här också. Oh jävlar. Där står: vad tycker du om Hydra? Och Hydra är en youtuber som han pratar om andra youtubers typ, till exempel. Sen nyheter och skit och pratar lite. Jag tycker han är grym. Jag tycker han är rolig. Jag gillar sånt där. Det är lite så här smutsigt. Det är lite så här fuck you typ. Men jag gillar sånt. Han är grym. Har du fått en video? Tjena. Jag undrar vad ditt favoritspel är. PS. Skitgrymma videos. Tack så mycket. Tusen tack. Favoritspel? Inget. För jag spelar ingenting. Jag har aldrig haft intresse liksom så här att sitta och spela eller någonting. Ingenting faktiskt. Har du fått en till? Hallå på dig. Hallå. Min fråga är: har du något favoritbilmärke? Hoppas du har det bra. Du är bäst. Tusen tack, hoppas du också har det bra. Jag är inte så mycket för bilar så. Men Porsche gillar jag gillar Porsche Cayenne och Porsche Panamera jävligt mycket. Jag har fått en fråga där det står så här: hur känns det att ha vuxit så fruktansvärt snabbt? Kom ihåg när du satte upp målet för 1000 prenumeranter innan årsskiftet. PS, du är satans underbar. Tusen tack, Oscar står det där. Tusen tack. Det känns sjukt jävla roligt. Liksom, jag får nya kommentarer varje dag och prenumeranter och sånt där. Och det är så jävla kul och det är sjukt roligt att faktiskt se att folk gillar det jag gör. Jag fick en här har jag fått en fråga där det står: hur många gånger har du spytt i veckan? PS, bästa kanalen på YouTube. Tack så mycket. Hur många gånger har jag spytt i veckan? Alltså jag har inte spytt på faktiskt bra tag. Det kommer någon liten spya när jag testade de här drickorna från Thailand. Men jag vet faktiskt inte. Jag spyr inte så här varje dag. Jag spyr väldigt sällan. Det är oftast bara när jag ska filma. Har du fått en fråga? Vad tycker du om banan? Jag tycker det är gott. Jag lever på banan här i skogen. Ja, det där var en gorilla och han frågade vad jag tycker om banan. Rest in peace, Harambe! Vad jag tycker om banan? Banan är gott. Jag fick en fråga där det stod så här: ditt tips för att bli större på YouTube. Mitt tips är att leverera videos och de ska väl vara bra. Jag vet inte om mina videos är bra, men folk verkar gilla dem. Men leverera videos, tycka att det är kul också. Du måste tycka att det är kul att göra videos, inte bara lägga ut en video bara för att få liksom kändisskap eller någonting. Vill du bli stor på YouTube så tycker jag så här: det enklaste är att du har typ en känd förälder eller att du är känd från början och kanske håller på med musik och hoppar in i YouTube-världen och börjar vlogga. Det är ju ganska självklart att fansen kommer komma då, eller om du har en känd förälder som kommer ge dig lite radiotid. Kanske. Ska vi se här. Här har vi en till. Tjena Luddeborg. Min fråga är om du har torskat på graf någon gång. Om jag har torskat på graf någon gång? Ja, jag torskade för ungefär 4 år sedan eller någonting. Ja, 4 år sedan. Och vart trakasserad av poliserna i Upplands Väsby. Ungefär från 2012 till slutet av 2014. Och bara för att jag åkte fast för lite klotter så höll de på att jävlas med mig hela tiden. Fuck off säger jag bara till den snutjäveln. Du vet vem du är. Okej, här har jag fått en fråga från Jimpish El Pimpish. Och ni som inte vet vem det är, han är en BMX-åker. Jag känner honom. Hej Ludvig, vad tycker du om Garrett Reynolds? Tack för mig. Dum jävla fråga Jimmy, varför ställer du såna dumma frågor? Garrett Reynolds är en BMX-åker som Jimmy är kär i och jag gillar inte honom. Han är så jävla tråkig. Han vinner X-Games hela tiden. Varje år vinner han X-Games. Vad fan är jag med i tävlingen för? Låt andra vinna någon gång. Jag hatar Garrett Reynolds, han är hemskt. Här har jag fått en fråga där det står så här: Falcon eller Norrlands? Jag måste nog säga Norrlands, för det är det jag dricker när jag är ute och ränner. Här står det så här: hur länge sedan var det du klippte dig? Och jag klippte mig för ungefär 2-3 veckor sedan, men typ så här mycket.
Jag har fått en fråga där det står så här: vad var ditt bästa betyg i skolan? Bra fråga, Eddie Eriksson. Tack så mycket för den frågan. Mitt bästa betyg var D i engelska. Resten var E och jävla massa F och streck. Så vi ser här. Vad använder du för kalsonger? Vad använder du för kalsonger? Bra fråga. Inga. Jag gillar inte kalsonger. Det är skönare att bara gå utan och bara Vad tycker du om Arboga 10,2 barsa? Ja, de som har sett mina videos vet att jag inte gillar den. Jag tycker den är äcklig, som i helvete. Alltså jag kan dricka den sådär, men det är ingenting jag skulle dricka. Vidrigt. Här har jag fått en till fråga. Kan du inte komma till Skåne och måla det ska vara fett? Komma till Skåne? Jag ska till Skåne om 2 veckor. Till Billesholm tror jag heter. Och ja, jag ska vara i Skåne om 2 veckor helt enkelt. Och bara... röja i hela Skåne. Jag har fått en fråga, någon som har skrivit: kommer du skaffa bil i framtiden? Ja, förhoppningsvis. Jag måste bara skaffa körkort och cash. Vi ser alla varmt här nu. Men Ludvig, varför är du mössa på dig? För att jag ser ut som en jävla vän vad annars. Här har jag fått en fråga från Jompa. Jo, varför är Skilis och Skogås Sveriges bästa park? Okej, varför är Skogås Bikepark den bästa parken? Det vet jag inte, den är inte det. Jag tycker Falderbyn är mycket bättre än Skogås Bikepark. Det står så här: vad tycker du om målade tåg? Alltså graffiti på tåg. Jag tycker det är nice, jag tycker det är sjukt grymt. Jag tycker det är liksom fett. Men skattepengarna går ju till att betala den skiten och bla bla bla. Det skiter väl jag i, det är nice. Kjell Ludvig, jag undrar om du har någon speciell favoritline du själv skrivit när det kommer till musiken. Fortsätt med det du gör. Tackar. Favoritline? Jag vet inte. Jag har ingen typ. Jag får tänka lite mer kanske. Ska vi se här. Om bävrar är rosa, varför är då kameler blåa? Hej, hej. Min fråga till dig är så här, om du brukar gå på krogen och så här, dricka mycket alkohol och så på helgerna. Japp. Tack för den frågan. Jag brukar inte dricka på krogen så ofta. Eller jo, men då är det fotboll som gäller. När det är någon bortamatch som man inte kan gå på. Och då brukar jag sätta mig ner på den lokala krogen och dricka några bärs helt enkelt. Här har vi även fått en fråga från Polen. Och Polen är en god vän. Jävla bra BMX-åkare faktiskt. Tjolude, min fråga till dig är: vem är din favorit BMX-åkare? Du är bäst, mannen. Tack så mycket, Paul. Du är också bäst. Favorit BMX-åkare? Jag måste nog säga Polen eller Fuckhead Reynolds. Polen måste jag säga. Du grym bror! Vad skulle du göra om du vann 1 miljon? Köpa en jävla massa bärs! Wow, jag har fått en till fråga och det står så här: hur firar man det perfekta nyåret? Med en jävla massa alkohol och fyrverkerier, så ska du se att det blir perfekt. Tja, vad är dina favoritmatchkedjor? Fortsätt med det du gör. Tack så mycket. Favoritmatchkedjor. Jag gillar Donken, jag gillar Max och Burger King. Hamburgare liksom. Vad heter din favoritöl och varför är det din favoritöl? Norrlands Guld. Jag tycker den är perfekt. Alltså, jag bara gillar den som fan. Den är lättdrucken och jag drar ner den ganska enkelt. Jag tycker Norrlands Guld är... Gå till jobbet så är den perfekt. När du kommer hem från skolan är den perfekt. När du sitter på lektion är den perfekt. När du cyklar så är den jävligt perfekt. Jag har fått en fråga där det står så här: skulle du kunna börja göra vloggar? Ja, självklart, men det händer inte så mycket i mitt liv. Så det känns lite så här jobbigt att gå runt min kamera liksom runt i lägenheten. För jag gör typ ingenting, men det kommer fixas. Jag lovar, jag kommer fixa vloggar, det kommer. Jag har fått en fråga där det står så här: har du någonting emot cannabis? Svar nej. Verkligen inte. Jag har ingenting emot cannabis. Livets blomma. Vilka är dina favoritchips? Jag tycker faktiskt att Estrella Sour Cream... är det goda? Så här: hej, jag undrar om du kommer göra en video med någon av dina fans någon gång. Det hade varit sjukt roligt. Men det är väldigt många av er som bor en jävla bra bit bort. Jag frågade faktiskt på Snapchat förut vart de flesta kommer ifrån. Det var typ så här Piteå eller typ Skåne eller Molkom. Jag vet inte. Men det var, men absolut. Det kommer komma. Här har vi fått en fråga från en Fadbin Local. Yes, jag undrar vad du tycker om Leo Power. OMG, du har bästa kanalen. OMG, tack Alvin. Han frågade vad jag tycker om Leo Power. Leo Power är en legend inom skotervärlden och faddebyn-världen typ. Leo Power är grym, han är kung, vad fan. Tjena Ludvig, vilken är din favoritsmak på chips? Den svarade jag precis på. Sour cream, sour fucking cream. Det står så här: hela din familj förlorar sina jobb och sitt hem. Vad är det första du gör för att försöka försörja? Jag hade väl gått ut och bäcknat någonting. Vilken är din favoritmaträtt? Jag gillar tacos. Och kebab är också gott. Jag har fått en till fråga. Tja, alla, du hoppas ta det bra. Jag undrar bara om du åker skid eller snobbar någonting såhär. King är du. Du är också king, ditt lilla bröd, eller vad du hade för filter. Om jag åker snobbar eller skidor? Svar nej. Jag åker inte någonting. Jag åker pulka däremot och det är väldigt kul. Det är en som har skrivit såhär: ta med mig i videon. Varsågod, du är med i videon. Där är du. Fint. Här står det så här: vem är din förebild? Och jag älskar din kanal. Tack så mycket. Kul att höra. Vem är min förebild? Jag har många olika förebilder, men Erik.
Ekstrand från Erik och Mackan. En stor jävla förebild. Det är väldigt många som har kommenterat. Du påminner mig om Erik från Erik och Mackan. Det är jävla kul att höra, för han är liksom, han är gud. Om du hade fått chansen att ha en superkraft under en dag, vilken superkraft hade du valt? Jag hade valt att bli osynlig. För då kan jag gå och sno mycket som helst utan att torska och liksom bara ta massor med saker gratis. För gratis är jävligt bra. Jag undrar, vad är godast? Spy eller dricka riktigt mörk öl? Jag ser gärna mer som tester för dessa. Ja, jag ser också mer. Jag vill också se fler som tester. Fan, jag kan inte prata. Godast att spy. Vad är godast? Att spy eller dricka mörk öl? Mm. Mörk öl är mycket godare än att spy. Men dricker jag mörk öl och spyr ut det, så är fan det i helvete alltså. Här har jag fått en fråga så här. Det står så här: 5 december kommer Göteborgs Trappé Humle ölsnus till Pressbyrån 7-11. Kommer du att testa? Fan, det är klart jag kommer testa ölsnuset. Vad fan? Vad håller du på för fotbollslag? Själv håller jag på IFK. Nej, vad fan. Att de är grymma. Ja. Och alla som kollar på detta ska följa Ludvig. Så ska du inte göra det där då, så följ honom. Ja, faktiskt. Följ mig. Och du ska veta att du är bäst, Ludvig. Tack och så mycket. Du är en sjukt bra person, tycker tack. Jag. Tack. Och du är riktigt grym på det du gör. Tusen tack, vilka värmande ord. Fan vad kul att höra. Mindre kul att höra att jag är på IFK, men vad ska man göra? Jag är på AIK, det är ganska uppenbart. Tack för frågan. Här har jag fått en fråga och en bild på en snubbe där det står så här: är skägget godkänt? Faktiskt, jävligt bra. Och så står så här: om inte, är ölen godkänd? Det är Eriksberg och jag gillar Eriksberg, så ja. Båda är godkänd. Bra skägg och bra bärs, vad fan. Här har jag fått en fråga från en gammal vän. Och det står så här: när släpper du med musik? Ja du, bra fråga. Tjena Ludvig. Tja. Har du druckit absint någon gång? Vad tycker du om det i så fall? Och om du inte har gjort det, skulle du vilja testa? Nej, jag har inte testat absint. Och ja, självklart skulle jag vilja testa. Det är fan alkohol, det är klart man vill testa. Fan vad jag ska lagga hela tiden. Tjena Ludvig. Ja, ah, det är han. Vilket snus du testat? Vilket var det finaste snuset? Ha bra, peace, bygg upp. Hey, det där var några skruvade sekunder kan jag säga. Finaste snus jag testa, Göteborgs Rapé, original gillar. Eller Siberia kanske. Tjenare mannen. Tjenare. Jag har någonsin målat olagligt. Och för det andra, IFK som gäller. IFK som gäller, mannen, backa. IFK, vad är det för något? Aldrig hört talas om. Men Gnaget däremot, bra jävla lag, kolla in det istället. Om jag målat olagligt någon gång, svar ja. Jag svarade på det för en stund sedan. Jag har torskat och sånt där, gjort lite dumheter. What the fuck? Är du deprimerad eller vad fan håller du på med på din jävla Snapchat story, ditt mongo? Vad fan säger du, din jävla idiot? Ska jag stryka eller? Vad fan snackar du om? Håll inte på att jiddra. Det gillar jag inte. Men jag hoppas att ni tyckte den här videon var lite underhållande. Och tycker ni det, så får ni jättegärna tumma upp den och kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. What's up you guys? I alla fall, vad fan, nu fick jag en till fråga. Nu kom det två frågor till här. Vi tar dem medan jag ändå håller på. Det var någon som skrev, kommer det video idag? Svar ja. Jag står och filmar just nu. Hej. Tjena, säg vilka länder du har varit i. Det är min fråga då. Vilka länder har jag varit i? Bulgarien, Spanien, Frankrike, bonjour, Danmark och det här är väldigt spännande. Tyskland har jag varit i också. Ja, Turkiet också, Turkiet. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Gör ni det, tumma upp den, prenumerera och kommentera. Jag har redan sagt det, jag får säga det igen. Jag upprepar allting. Skitsamma, ha en trevlig lördag och jag hoppas att ni har fått svar på era väldigt bra frågor. Så tusen tack till alla frågor och ja, tusen tack för alla värmande ord. Det betyder väldigt mycket. Men i alla fall, ha det bra. Vi syns i nästa video, vilket kommer bli antingen imorgon eller på måndag. Ska inte lova för mycket. I alla fall, ha det bra. Aj, mina knän. Aj, aj, aj.